Ja, just oktober månad är faktiskt den månad då flest människor lämnar in skilsmässohandlingar. Och och ofta har det föregått av en lång process. Men sommaren brukar vara den som man tror ändå är ett sista försök att lappa ihop ett äktenskap. Men nu har jag bjudit in Eger Linge därför att jag vet att Du alltid säger att telefonen går varm och väldigt många människor söker hjälp under sommaren och precis efter sommaren. Precis. Mm. Men du ska så småningom också komma med råd innan det går så långt, för det går ju att göra saker innan det är ett faktum. Mm. Men vad är det som gör, att, tror du, att sommaren är en sån där period och semestern, att man tänker nu så har vi en sista chans? Man ser väl sommaren som en möjlighet att då får vi en tid att vara tillsammans. Man är ledig, man skulle kunna göra trevliga saker, umgås kanske som man inte hinner under Våren och hösten, därför i paret kanske bägge jobbar eller man har fullt upp med barnen. och Och så här. Och så blir förväntningarna väldigt höga på att nu ska vi få till det här. Mm. nu ska vi göra det bra. Naturligtvis En del använder ju också det också som... Det är ett litet märkligt resonemang. När jag pratar ibland med klienter så finns det ju antydan om att det här fungerar. inte. Men man tänker, jag väntar till efter sommaren. Eh, tror jag lite därför att eh, Man vill inte förstöra sommaren, man vill inte ha det problemet. Det är samma när man kommer in i januari. Det är Många som egentligen vill skilja sig mycket tidigare men tycker att det blir synd för barnen, och så jul och, och så mm. eh, nyår. och så vidare. Mm. Så vidare. Det är ett intressant resonemang egentligen. Varför, att man försöker hitta en tidpunkt. på något sätt när man ska skiljas. Det är ju väldigt många. Alltså, jag vet att de här siffrorna är särskilt höga i Stockholm. Vartannat äktenskap. Mm. Vad är främsta skälet? tror jag tror att det, det främsta skälet är att vi har som par i relationer för lite tid tillsammans. Vi, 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 Bägge arbetar, man har mycket med, med, med barnen, vi, vi får för lite tid att umgås helt enkelt så vi lär aldrig känna varandra tillräckligt bra. Vi känner varandra naturligtvis. Va? Men vi hinner inte kanske umgås på det sättet som skulle vara bra som skulle gynna relationer. För mm. En relation är ju beroende på att vi är tillsammans. Mm. Och tid är en sån viktig och, faktor. En tid, ja. mm. Både att ha tråkigt tillsammans och roligt Absolut. tillsammans, och gräla. Du har några råd. här, Vi kan väl gå in på mm. dem. så mm. kommer vi ju in på de här sakerna. Ett av dina råd är att hitta tillbaka till strukturen. Mm. Det tror jag är oerhört viktigt. att Efter en sommar sommaren löser ju ofta upp strukturerna. Vi, vi, naturligtvis kan vi ha en struktur att vi ska vara två veckor i Spanien eller vi ska vara på land, eh, sommarstället. Eller. Men, men samtidigt är vi ju friare. jag menar Vi har ju inte samma struktur som när vi, är, när vi arbetar och ska vara på jobbet klockan åtta och så vidare. Eh, när, vi, när hösten kommer då, så tror jag att det är oerhört viktigt att hitta tillbaka strukturen. för strukturen skapar en, en balans. Eh, Vad är strukturen? Om du tar ett exempel? Strukturen kan vara att man kommer igång med kanske sin träning eller man kommer igång med de här sysslorna man gjorde på våren, och så där, bara för att hitta en balans. därför att Om det finns ska vi säga en schism i, i relationen, så är det bra liksom att man kan se att man har struk en struktur som man kan hålla sig till strukturen och få också tider där man kan prata om hur saker och ting är. I det här, innan vi kommer från sommaren över i det här, så är vi alla i ett lite sådär vakuum. Liksom tycker det kan det vara och... när vi träffas och äter middag hur vi liksom möts hela ja, tiden. Att vi möts. För I strukturen finns ju också möten, naturligtvis. Mm. Mm. Så det tror jag är viktigt att hitta tillbaks i, i, i eh, rytmen. Skapa en trisande miljö hemma. Det låter sådana här självklara saker, ja. men det menar du att man slarvar med. Ja, att, jag tror det med Att skapa en miljö inför hösten, att se till att man kanske har trevligt man har tända ljus och så vidare, det verkar kanske lite så naivt enkelt. Men samtidigt är det ju också ett tecken på att vi vill satsa på det här. Vi mm. vill se till att vi har det bra runt omkring oss. Vi investerar i att, att det ska vara trevligt, liksom. mm. dels för oss själva dels för familjen, men också naturligtvis om vi har vänner som kommer och hälsar på. Att man, att man den andra parten ser också att man verkligen är intresserad och vill satsa ja, och framåt. Ja, sorg om omsorg. den andra, om Precis. sig själv. Mm. Mm. Och barnen märker ju sånt här också, även om de inte alltid säger någonting. Mm. Att man gör de här små mm. ceremonierna nästan. Planera aktiviteter i höst. Planera mm. framåt menar du då? Mm. Och det är ju så här att efter sommaren så kan man ju tycka att vi har nu är det hösten, nu börjar jobb igen och så kanske vi glömmer bort att planera in aktiviteter för relationen eller för familjen. Och det tror jag är oerhört viktigt att det finns någonting att se fram emot. Man kanske har en höstlovssemester när barnen har höstlov eller man har men att man gör det kanske mer tydligt, att man uttalar det. Det är inte så att paren inte vill det, men de ser det inte riktigt. För vi får se. Det är mer den diskussionen. Man skjuter på det. Ja, vi, vi, vi tar det sen. Man låter hela tiden jobbet bli huvudsak, Precis. ser det ut som. Ja. Och så får det andra bara bli. Och där tror jag att det är viktigt att planera in. Det behöver ju inte vara resor, absolut. Det kan vara att man planerar att man ska åka ut och grilla korv i skogen eller man ska mm. gå på någon utställning. Liksom. Mm. Men att man lite mer sätter in i agendan, i kalendern... Såna, liksom. Vad är det man gör då? Man talar ju om att det är viktigt. Ja. Vår, vår, vår relation är viktig. Vi ska göra de här sakerna. Vi vet att vi tycker det. om det här. Vi kan inte... Därför, det ger också ett tecken att relationer måste man hela tiden bygga på. Mm. De blir aldrig klara. Mm. Och Det är ju där många, tror jag... Människor vet ju naturligtvis, men agerar mer som att okej, okay, vi har en relation så behöver vi inte göra någonting mer. Ja, det är ett paket man köper som bara ska sköta sig själv. Utvärdera sommaren, det var någon när jag pratade om det i morse som reagerade på det, det låter så oerhört så här. Tekniskt. Ja, mm. vad menar du med det? Jag tror att inför den här planeringen för hösten så måste man ju titta det som var i sommar, fanns det saker vi tyckte om som vi gjorde, vad var bra, fanns det liksom... Och att utifrån den utvärderingen också kunna planera hösten. Då kan man ju plocka ut saker som man tyckte var roligt eller som man tyckte var bra. som fungerade. Eh, annars blir det, vi säger, Om det har varit ett missnöje över sommaren är det lätt att stryka ett streck och tänka att ja, det var då, nu, nu går vi vidare. Mm. Men man kanske inte alltid vet vad var det som gjorde att jag inte riktigt trivdes. eller vad var det som hände. Liksom, vi vill ogärna gå tillbaka. Vi kör framåt. Mm. Så hänger det kanske hos den ena partnern ändå kvar att man inte mm. kände sig så. kanske bra. jobbigt att höra att den andra var missnöjd. Man kanske känner till det, men man kanske inte vill höra det. För ja. att det är så Sen har vi ju kanske ingen vana att diskutera på det sättet. Man kanske diskuterar på det sättet om man går i parterapi eller så. Mm. Men par ses emellan Nej, det är det ju inte alla som mm. har den formen av diskussion. För här utvärderar vi det här programmet varje dag allihopa. Men mm. i relationen så... Tar man inte in de här sakerna som är så självklara i ett arbetsliv? Det är, och det är ju inte... som du säger, det är ju den här tanken att men det här ska bara fungera. Ja. Det, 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 nu är vi ju ihop, nu är vi så tillsammans. Finns det de här en dag reste han sig bara upp och gick och jag förstod ingenting. Ja. Eller tvärtom. Hon reste sig upp. Och då har man inte ens märkt eller lärt känna varandra ordentligt. Vilket ja. man trodde. Mm. Det, är ju, det är ju intressant att vi inte känner varandra kanske som vi faktiskt tror. Mm. Eh, ge varandra extra tid. Mm. Tid det är det har ont om. Precis, och där tror jag att just om vi håller oss till sommaren så kan man tycka att ja, nu har vi haft tid. Nu har jag gjort mitt uppdrag. Mm. Nu har vi umgåtts. Nu behöver jag inte göra någonting. Mm. Eh, nu, nu klarar vi oss till det blir jul. Mm. Och där, det blir ju naturligtvis väldigt felaktigt därför att det här att ge varandra tid, vara uppmärksamma på varandra, det behövs ju hela, hela tiden i, i relationen. Mm. Och en sak som jag tycker är oerhört viktigt det är ju att kunna vidmakthålla sin nyfikenhet mm. på den andra. Jag menar, vi är ju i inledningen av relationer otroligt nyfikna på våra partners vem de är, vad de tänker, vad de känner, vad de gör på olika sätt. på deras historia. Men när varför rela... dör det, då? Ja, det? det är att vi tror vi vet. När vi har gjort vår utfrågning så tror vi att vi att är klara. Då skapar vi oss en bild. Han eller hon är på det sättet. och så. Har du men... följt den här debatten där kvinnor frågar och frågar och män svarar men ställer inga frågor tillbaka? Ja, just det. Mm. Håller du med om den bilden? Ja, eh, mycket så. Naturligtvis inte rent... Eh, det finns ju så mycket undantag. Mm. Jag menar, det finns många män som frågar också. hela tiden men, men, men naturligtvis det finns jag tror att det är en övervikt. Mm. Men, men just det här att vidmakthålla... Det är ju det man ser när relationer börjar bli, falla sönder. att Man har ingen nyfikenhet kvar på den andra. Tänk om man inte har det, då? Ja, samtidigt kan man ju... Vi, gör ju så, vi är ju så paradoxala, för när det gäller våra barn till exempel så är vi ju nyfikna på dem hela livet ut. Mm, typ. mm. Där slutar det ju aldrig. Mm. på något sätt. Och där kan vi inte göra en färdig bild att de kommer vara på det här sättet resten av sitt liv, utan där har vi det. Och Där tror jag vi mycket måste medvetet börja tänka mycket mer på att vara nyfikna undra varför blev det så eller hur tänkte du där? Mm. Eller, Tyckte du om det där, eller skulle vi göra så? Eller vad men vill jag skulle du? vilja säga då till dig, för som jag själv har skrivit en mm. bok i det här ämnet med en, med en annan terapeut, mm. innan jag lärde känna dig. Här. Mm. Och då är det ju så att det är väldigt viktigt att den som berättar också, inte bara säger jo, det var bra, mm. utan kan måla, eh, fånga sin lyssnare. Absolut. Att man anstränger sig från två för det är ju också det här klassiska att jo, men det var väl bra. Mm. Alltså, och så, man vill ju höra mer, man vill ju ha en berättelse. Och bara Det här, det, det, det är naturligtvis ett viktigt steg, men jag tycker det första steget är att börja ställa frågan. Ja. Att alltså förstå att vi kan inte även om det är människor som vi lever tillsammans så vet vi ju inte exakt hur den tänker Nej. eller känner. Och vi tror att vi vet, men vi vet ju inte. Mm. Vilket ju är det som är så spännande, ja, att man precis. aldrig lär känna en människa. kanske precis. helt och hållet. Mm. Men är det bra på sånt själv? Ja, jag tycker att det är ju en sån som ställer frågor i jobbet och kanske ja, inte det, nej, det, det är nog en blandning av det, men jag tror att jag har blivit jag har tror jag, kanske lärt mig av alla parterapier jag har jobbat mm. att det här är oerhört viktigt och kanske från att göra det därför att jag hade lärt mig det. Så har det blivit mer tror jag i min personlighet att jag, jag, jag har den nyfikenhet också inte bara på mina klienter men på min partner också. Mm. Och det är ju någonting man kanske måste börja med. Lära sig tills man börjar gå av sig själv för att Precis. man tycker att det är spännande. Ja. Jag tror nyfikenhet är nyckeln till goda relationer. Mm. Mm. Det är en jag tror, jätteviktig nyckel. Ja, men det är spännande. Vi lägger ut dina råd. Mm.